Hej och välkomna till det här panelsamtalet som har sin utgångspunkt i Folkbildningsrådets nya rapport Mångfald och förnyelse? Frågetecken. Jag heter Tor Utgersson och är en av författarna till den här rapporten. Och med mig idag har jag en fantastisk och väldigt kunnig panel. Vi har Johan Söderman, professor i barn- och ungdomsvetenskap, som vi har med oss på länk. Hej Johan. Hej, hej. Vi har Anusha Andersson som är verksamhetsutvecklare på Riksteatern. Hej. Hej. Och vi har Tom Piha som är verksamhetsutvecklare på Studiefrämjandet Stockholm. Hej. Ni ska snart få liksom gå igång med er kunskap. Men innan det så vill jag berätta lite kort först om den här nya rapporten. Mångfald och förnyelse? Frågetecken. Den här rapporten den handlar om hinder och möjligheter för ökad mångfald i folkbildningens estetiska verksamheter. Och den bygger på ett omfattande intervjumaterial och en gedigen registerstudie. Utgångspunkten för arbetet har varit att andelen deltagare som är födda utanför Norden är betydligt lägre än i annan folkbildningsverksamhet. Det är faktiskt 12% jämfört med 34% i annan verksamhet. Och deltagarna dessutom har överlag längre utbildning i de estetiska verksamheterna än andra deltagare. Det är bara 17% som har grundskola som högsta utbildningsform jämfört med 27% i övrig verksamhet. Och det här är ett problem som folkbildningen delar med andra aktörer i kulturvärlden. Och därför är det ju spännande att vi har en bred och kunnig panel att diskutera de här frågorna med idag. I rapporten så ger vi en bild av hur folkbildningens representanter på lokal nivå själva upplever hinder och möjligheter kring mångfaldsarbetet. Och vi presenterar förstås siffror och statistik som visar hur deltagandet i de estetiska verksamheterna ser ut och hur det har utvecklats under åren. Och jag hoppas att ni som lyssnar blir nyfikna på att läsa den här publikationen och den går att beställa på Folkbildningsrådets hemsida eller ladda ner direkt därifrån. Och vi är som sagt flera stycken, tre skribenter som ligger bakom den här rapporten. Och vi har lite olika områden som vi är bra på. Sara Tanno har gjort registerstudien och Katja Timgren har haft fokus på folkhögskolorna. Och själv har jag tittat främst på studieförbunden. Och det är också i studieförbunden som jag har min egen bakgrund. Innan jag blev frilansskribent så jobbade jag i och för och med studieförbund i ungefär 10 år. Nu ska snart panelen få komma till tals, men innan det så vill jag slutligen upplysa er om att ni tittar här nu och blir liksom sugna på att diskutera och samtala, så kan ni göra det om det är så att ni tittar den 12 februari mellan klockan 9 och 9.45, för då kan ni chatta med andra åhörare och med Folkbildningsrådet själva. Då drar vi igång det här tycker jag. Och jag har ju gett er en ganska snabb introduktion redan. Men om vi går laget runt, kan ni kort berätta varför mångfaldsfrågor inom kulturområdet engagerar eller intresserar er? Varför är ni här idag helt enkelt? Ska vi börja med dig Tom? Men för mig är det ganska enkelt. Jag i vuxen ålder fick reda på att jag har hållit på med folkbildning, organisering och hela den biten. Och jobbat kultur utan att förstå att det finns ett helt stödsystem för oss och för den här typen av kulturutövning. Så ja, på den vägen, när jag förstod att vänta nu, allt det vi har gjort själva finns också stöd för, då klev jag in. Så ja, det är den korta. Det är den korta. Förutom alltså rättviseaspekten och att jag anser att kulturverksamhet som inte ska vara ett privilegium. Och det faktum att om vi får in en bredd så kommer vi också ha ett mer angeläget och aktuellt kulturutbud, för det kommer bli ett bredare utbud. Så rent personligt så handlar det också om att jag upplevt vad det innebär när man står utanför möjligheter. Jag kommer från Sri Lanka, från en familj där mina syskon inte fick gå i skola, kunde varken läsa eller skriva. Och fått sett skärvor av vad det har inneburit för dem i långsiktiga konsekvenser. Och vuxit upp i en familj där jag har en mamma som kommer från en liten industriort och inte gick gymnasiet. Fick börja jobba på livsmedelsbutiken istället, och att det här också har präglat henne. Så att det är
att inte, man kan inte söka ett jobb eller en utbildning som man inte känner till. Så. Tack. Ska vi se om vi kan få kontakt då med Göteborg och Johan och samma fråga till dig. Ja, det bottnar väl egentligen på två plan. För det första på ett väldigt så här personligt plan, att jag alltid varit väldigt intresserad av kultur, och redan som ung liten pojke så kunde man känna sig att man var nästan i minoritetsställning till den stora majoriteten som var idrottsintresserade. Jag också uppväxt i en liten stad där jag såg också vikten av förebilder. Det är inte alltid man vet om att man är intresserad av vissa kulturformer, och att det kommer in då någon eldsjäl som inspirerar. För mig var det otroligt viktigt. Och sen har jag sett samma egentligen problematik när jag har studerat hiphopkultur och urban kultur, att bara för att man är jätteintresserad av hiphop och är 14-15 år och går kanske på en skola med ganska tufft socialt klimat, så krävs det ganska mycket för man ska våga börja utöva, och risken är stor för att man nästan kan bli lite mobbad i vissa sammanhang, och där det alltid är nästan så att kanske idrottsintresset dominerar. Nu är inte sagt att det finns ingen motsättning mellan att hålla på med både idrott och kultur såklart, men just det där känslan av att ja, det är väldigt få som ägnar sig åt det jag själv brinner för, tror jag man kan dela med väldigt många unga framförallt. Därför är det så viktigt att erbjuda kultur på ett brett plan. Tack, då vet vi lite grann om vad som motiverar er. Jag tänker nu när vi har fått kontakt här via teknikens under med dig, Johan, så fortsätter vi med en fråga specifikt till dig. Du var inne på det här lite grann i ditt svar, att du har forskat och skrivit ganska mycket om kultur och civilsamhälle och folkbildning. Så lite snabbt, vad är dina reflektioner när du nu läser den här nya rapporten? Liknar det situationen överlag, tycker du, i kulturvärlden, det vi hittar i rapporten kring mångfald och hinder och möjligheter? Civilsamhället, liksom, speglar det du kanske redan vet, om vi säger så? Ja, alltså, man blir ju inte förvånad kanske om man tittar på, om man försöker ta ett helhetsgrepp på kulturinstitutioner. Det påminner ju egentligen om kulturskolan som brottas med samma problematik. Nu sker det reformarbete och så inom kulturskolan, och man satsar på en ny utbildning som jag är inblandad i, bland annat inom kulturskoleklivet som det heter. Men det har ju de här frågorna i fokus. Och tittar vi på högre konstnärliga utbildningar, eftersom jag är vid universitetet, så kan man tydligt se att det är en slags övre medelklass som söker sig till de utbildningarna i högre grad, medan den vanliga lärarutbildningen, traditionella lärarutbildningen, snarare kanske är en lägre medelklass. Så att det finns en skillnad här som på något sätt speglas i rapporten. Och tittar vi på folkhögskolorna, som är en del av den konstnärliga utbildningens kretslopp, så till exempel finns en doktorsavhandling av Erik Nylander som speglar de här nästan elitfolkhögskolorna på det estetiska planet, att man nästan kan se hur de bor inom samma upptagningsområde i en del av Stockholm till exempel. Samtidigt tycker jag det är viktigt att poängtera också att om man nu tänker sig att de ekonomiska skillnaderna ökar i ett samhälle, så vore det ju konstigt om vi inte skulle få skillnader även när det gäller konst och kultur. Och för att då, om vi tänker på Pierre Bourdieu, sociologen som har myntat det här med kulturellt kapital. Alltså, kultur är ju någon form av kapital och kan innebära status i många sammanhang. Och det vore ju konstigt om inte OECD har ju beskrivit Sverige som ett land där skillnaderna ökar kanske mest i västvärlden just nu, i alla fall för några år sedan, om det inte skulle avspegla sig på konst- och kulturområdet. Därmed, och då, på något sätt så behöver man inte bli förvånad, man behöver inte heller bli uppgiven och säga att vi inte ska göra någonting. Det är kanske ännu viktigare då att folkbildningen fyller sitt historiska syfte, med det sagt. Spännande. Och Anusha, du är ju som tidigare har nämnts verksamhetsutvecklare på Riksteatern. Hur ser du på era utmaningar där i mångfaldsarbetet, och var det någonting i rapporten som också liksom påminner dig om din verklighet? Mm. Jag tänker först och främst, när man pratar om utmaningar, då måste man ju egentligen prata om vem är det vi utmanas av eller vad. Är det vi själva som utmanar oss själva och sätter de målen? Så jag tänker att jag skulle snarare vilja prata om att Riksteatern står inför ett jättestort och krävande arbete och har gjort det länge. Där det är precis, jag menar, det rapporten också lyfter är ju att vi behöver öka våra erfarenheter, vi behöver öka kunskapen inom organisationen. Och
vi behöver nå en större publik. Vi behöver bli just det som jag pratade om förut. Alltså, det ska finnas en aktuell repertoar som intresserar en bred publik. Sen så tänker jag att det finns en komplexitet som också beskrivs i rapporten utifrån att vi både jobbar nationellt och regionalt och lokalt. Och det här förändringsarbetet som vi går igenom ska vi göra tillsammans. Men det ser ju olika ut i olika delar av Sverige. Så att förutsättningarna kan se olika ut, men målen ska på något sätt vara de samma. Där finns en utmaning. Sen är det, och det är ju en utmaning, den här komplexiteten delar vi ju med hela samhället. Ett sånt här arbete måste liksom, man använder ofta ett så här slitet ord, att man ska genomsyra. Det ska genomsyra organisationen. Men och vad det innebär är ju att det är ju alltifrån, det måste gå kors och tvärs. Det måste vara alltifrån styrelserna, det ska vara ledningen, medarbetarna, budget. Vi måste ha de aktivitetsplanerna, det ska liksom in i allting. Och samtidigt så måste man också ha en förståelse, alltså engagemanget måste ju finnas. Det måste finnas vilja, och det kanske många gånger också måste finnas en form av mod. Och en sak som jag tänker är en utmaning, det är att vi måste kunna följa upp det här arbetet väldigt nog, alltså just för att kunna se att det här följde inte ut, här måste vi bli bättre. Men det måste också kanske få på något sätt en konsekvens när man inte har nått ett mål. Mm. Och den uppföljningen, alltså den typen av ansvar, vem är det som är ansvarig för just de här delarna? Det behöver också bli tydligare, och det tänker jag också är utmanande. Och sen så är arbetet med att sätta upp mål i när man pratar om ett jämlikhetsarbete är också väldigt komplext, för att de målen, då sätter man upp en viss form av mätbara mål. Det behöver man i en organisation, för vi måste ha någonting att jobba emot. Men samtidigt så vet vi att det här är ett arbete som vi aldrig kommer kunna sluta utföra eller jobba för och med. Det liksom optimala målet är så långt fram, så att det målet kan man inte sätta på det, eller man har det där som en typ av vision, men det finns inte med. Och det är kanske också en utmaning att man måste tugga i sig att det här är någonting som vi kommer behöva arbeta med det här hela tiden, och kan inte, liksom good enough är inte good enough. Just. På det sättet. Så. Mål är ju lite svårt att, alltså då blir det ju gärna att mäta och så vidare, men samtidigt som mångfald kanske snarare är ett arbetssätt då, eller liksom, eftersom kontexten hela tiden förändras och vad som är dominant eller inte i ett sammanhang förändras och liksom växer och ändras och hela tiden. Det är ett arbetssätt, men det blir också väldigt tydligt. Vi skulle ju kunna mäta vilken publik når vi. Till exempel, når vi en bredd i samhället, och gör vi inte det så måste vi titta på det. Så det är klart att det blir alltid så himla tekniskt man pratar om att mäta, men det är också ganska viktigt att kunna titta på med vilka personer representerar på scen, vad är det för berättelser vi berättar. Även om man inte kanske kan mäta på det där på det sättet, så finns det ändå någonting som man kan skatta och titta på. Klokt. Och Tom, ja. Du jobbar ju med folkbildning då, liksom dagligen. Så att jag tänker att det var en hel del i den här rapporten som du kände igen. Ja. Gissar jag rätt då? Absolut, det gör det. Min reflektion är väl att det är det största felet jag har sett hos studieförbunden, gäller mitt studieförbund och de andra jag har sett också. Det är ju att du har tjänstemän som har tid att planera, tid att ta fram olika strategier för mångfaldsarbete, demokratiseringsprocesser och så vidare. Men när deltagarna som sen ska vara med kommer sist, så blir det liksom svårt. Och med det menar jag att idén kan vara god och allting, men sen det sista som händer är att okej, nu behöver vi de här 50 platserna som vi har till den här kursen eller vad det nu kan vara. Och det blir väldigt svårt. Vänder du på det och börjar jobba utifrån deltagarna från början, då måste du hitta ett sätt att få folk ideellt att engagera sig i någonting som ska hjälpa organisationen i sig. Och då blir det antingen för kostsamt liksom, eller tar för lång tid. Så att det där är det där gisslet som jag ser i rapporten också, som jag liksom reagerar på direkt. Mm. Att det blir otroligt svårt att planera saker för en målgrupp som inte finns. Och sen bara peta in dem och tänka att här har vi byggt någonting för er utifrån våra vita perspektiv.
En av slutsatserna i rapporten är ju att den geografiska placeringen spelar roll såklart. Men en annan avgörande faktor är trovärdighet. Det vill säga att verksamheten byggs tillsammans med lokalsamhället. Precis det du var inne på nu med deltagarna och var vi börjar liksom. Tillsammans med kulturaktörer som redan är etablerade i ett område eller hos en grupp som ändå vill nå. Det känns redan som att ni delar den tanken. Men hur ska ett sånt arbete se ut för att bli framgångsrikt? Det är ju liksom en av de stora frågorna i rapporten och en av frågorna jag vill ställa till er. Ska vi gå till Göteborg här på länk och se om det finns ett svar där? Nej, men jag tänker att det är jätteviktigt att man stärker på något sätt den lokala infrastrukturen för kultur. Och där spelar ju ofta sig. Det kan ju vara ett studieförbund bara som är representerade i en glesbygdsregion till exempel. Och de har ju ett väldigt ansvar där också att se till att vara det här navet nästan. När det gäller att den lokala, allt från den lokala kyrkokören till något mer ungdomsinitiativ. Eller att man samarbetar med någon teatergrupp. Alltså, se till att det finns den här, en slags infrastruktur på ställen där som inte är tätorter och större städer. Det finns ett större utbud såklart. Och sen kommer vi till det här att stödja lokala eldsjälar. Så att det inte blir det här att någon kommer dit och folkbildar, utan att folkbildningen sker från det lokala i sig själv genom de personerna som själv också har kontaktnät där och som är på något sätt personligheter, kulturella personligheter i det lokala samhället som de finns i. Och kan man då lyckas samverka med olika aktörer, se till att man kan rekrytera de här eldsjälarna och kombinera det med kanske också lite kreativitet för att komma på hur man ska få en slags bra uppsökande verksamhet. För just det som jag själv har erfarenhet av, att man vet inte alltid om att man är intresserad av en viss sak. Man behöver också få någon som öppnar dörren till en okänd kulturvärld nästan. Och då tror jag man kan ha med sig de tre sakerna, så kanske man i alla fall kommer en bit på vägen. Anusha, du vinkar här, du vill hoppa in. Nej, men jag tänkte att när jag läste rapporten så läste jag att studieförbunden själva uttryckte att de gärna ville ha öronmärkta medel för att kunna arbeta uppsökande. Det betyder ju att de själva har ett behov och de har till och med sett en form av lösning. Och de vill få in det på något sätt, tolkar jag det som, i deras löpande arbete. Och att ofta det som har funkat i en liten skala med en viss modifiering, så går det ofta att liksom skala upp det. Men sen så läste jag också att man redan använder sig av, man tar hjälp av människor med breda nätverk. Och det tänker jag är ganska vanligt. Och precis som att det här är ju personer, då har man ju till och med lokaliserat en kompetens som saknas. Och den kompetensen kan rekryteras in. Så att den inte hela tiden blir den här en stöttande hjälp, men som aldrig blir del av det stora hela. Så att, ja, det tyckte jag var intressant att det fanns med i rapporten så tydligt. Och där finns det mycket att säga. Jag får tankarna med en gång. Men Tom, du har något också på. Ja, nej, men jag jobbar ju med ett treårigt arvsfondenprojekt som är liksom externt finansierat i mitt uppdrag, som handlar om folkbildarfältarna. Vi åker ut, identifierar läroprocesser och kommer igång. Och de som jobbar i det här projektet är just den målgruppen du pratade om. Folk som har hållit på med folkbildande och organisering hela sitt liv utan att egentligen förstå att de har den rollen. Nu har de en lön för att göra det, vilket gör att de också kan vara mycket mer effektiva i vad de gör. Och det var lite det jag var liksom inne på någonstans. Att min lösning på de här problematiken är ju egentligen att vi måste vara ödmjuka för att inte måla upp någon form av demokratifråga som är: det är synd om folk i förorterna som inte får kulturutöva, för det är inte sant. Alltså det kulturutövas mer än resten av Sverige skulle jag säga. Och vad gäller kulturellt kapital så har ju till exempel hiphop idag den absolut högsta liksom, ställningen i ungdomskultur. Och då pratar vi, det genomsyrar småstäder, medelklass, övre medelklass och så vidare. Så att där är vi ju förorten superstark. Det kommer ju mer kultur ur de här socioekonomiskt svaga områdena än någon annanstans ifrån. Så vi måste bara bli mer ödmjuka i hur hakar vi på det ni gör? Hur blir det rapporterbart i vårt system snarare än att vi ska komma och berätta så här går det till? Och det är den krocken också och den ödmjukheten och sådär. Och jag upplever ibland att man är lite rädd för att se att det finns folkbildning utanför folkbildningen, om du förstår vad jag menar.
Och Johan, du gjorde något ummande ljud där. Är det något du känner att du vill hoppa in på? Nej, men jag vill bara instämma i det Tom säger, att hiphopen är kulturellt kapital idag, och där är det är precis så att det är inte så att det är någon slags kulturfattigt område i orten, utan här kommer ju kanske den mest vitala delar av kulturformen hiphop då, men även det här att det utvecklas nästan en slags ny poesiform med ortens bästa poet, att någon slags blandning mellan rap och spoken word och liknande som också är väldigt spännande. Så att det är en slags utveckling av kulturformen hiphop som pågår. Samtidigt som det på något sätt blir en slags stolthet, tror jag, över att man också är en del av det. Och att man nog kan hitta kulturellt fattiga områden i mer socioekonomiskt starka delar av staden. Spännande. När jag lyssnar på er nu och det ni har sagt allihopa väldigt klokt, så tänker jag dels det här då med att om vi hittar människor som har kunnande och liksom har socialt kapital och liksom kulturellt kapital och allting, just att de inte ska bli någon slags sidoverksamhet eller sidospår. Alltså hur får alla tillräckligt med inflytande, tillräckligt med makt? Hur fördelar vi makten i exempelvis en studieförbund eller en folkhögskola så att deltagarnas röster blir hörda, eller de som gör verksamheten idag? Vi har ju en lång tradition av organisationer, stiftare, medlemsorganisationer liksom, som sitter i styrelse. Och sånt. Det är en komplex fråga, men vad det kokar ner till är ju intern mångfald. Kan vi ha extern mångfald utan intern mångfald? Och om inte, hur får vi på riktigt intern mångfald i folkbildningen och i kulturvärlden? Den vill hoppa på den bollen. Men jag hoppar jättegärna in och pratar då bara utifrån min organisation och det jag ser. Sen det lite har jag sett i andra civilsamhällsorganisationer också. Men det gäller att ha lite tålamod i den här frågan. Alltså vi började prata om representation för kanske 10 år sedan. Eller 10 år sedan kanske vi pratade om genusfrågan mer. Och sen så 7 år sedan började representation utifrån andra variabler komma in. Och sakta men säkert så kommer det in representation i civilsamhällsorganisationer. Jag vet att det sker hos Riksteatern och hos alla andra. Det sker sakta, och det är också en första växtverk och kulturkrock i organisationerna, där det lätt blir satelliter av en styrka som jobbar i personalen som identifierar sig med varandra på ett sätt. Att det blir väldigt mycket krockar i organisationerna också. Och vi är just nu i liksom nästan kulmen av det, där du har fått in 4-5 stycken kanske på en arbetsplats på 30 personer som har annan bakgrund eller har liksom andra perspektiven. Problemet just nu är att de blir just som du säger satelliten eller den här lilla gruppen utanför. Men där måste man ha lite tålamod, för de här personerna måste jobba in sig i sina organisationer, och sen kommer det liksom hända sakta men säkert. Frågan är bara om vi hinner innan det ser för illa ut. Liksom. Men där är liksom, det är tålamod som gäller. Och Anusha, du som liksom jobbar med förändring då på ett sätt, va? Och jobbar med mål som vi pratar om. Finns det mål vi borde ha gemensamt, exempelvis i kultursfären, att vi jobbar mer tillsammans för att skapa mångfald? Eller är det något vi behöver göra? Nej, men självklart. Jag tänker att det här är, som jag nämnde det förut också, det här är ju ett någonting som hela samhället delar, och en institution är i allra högsta grad inte en isolerad ö. Det är klart att vi måste arbeta tillsammans. Jag tror att vi, förutom att hitta, det är lätt att man uppfinner hjulet på nytt. Att det, visst, det är samma typ av pilotprojekt eller samma typer av insatser om och om igen i olika typer av stuprör, istället för att man faktiskt öppnar upp och liksom vågar sig på att gå utanför sin sektor också. Jag tror att det finns jättemycket kunskap, ett kunskapsutbyte som skulle gagna. Och sen så tänker jag att alltså det här är ett så stort problem. Det här börjar ju liksom från grundskolan eller ännu tidigare. Det här, vi måste också tillsammans kanske börja jobba mycket mer förebyggande om vi vill få in personer i... Inte för att det behöver vara kopplat... Mångfalden är i allra högsta grad utbildad. Men det kan vara så när, som sagt, att om man inte känner till att det finns en konsthögskola, då kan man inte söka till den skolan. Och det arbetet att hitta den skolan börjar mycket, mycket tidigare än när man är i den åldern man ska söka in till den skolan. Så det finns liksom gemensamma insatser, det tror vi kan. Och jag i samtal nu med trafikplanerare som jobbar utifrån ett genustänk. Det finns jättemycket intressant information att hämta där också som skulle kunna gå att applicera på något sätt i det arbete som jag gör också, och vice versa säkert. Så att det, jag tycker att det är ytterst viktigt att arbeta tillsammans och se det som ett gemensamt problem som vi delar tillsammans.
Nu tänkte jag fråga er om det finns någon hinder eller någon möjlighet för att få till de här mötena och skapa den här mångfalden som vi har missat här idag, eller om det är någon komponent som är extra viktig som ni vill trycka på inför framtiden. Och vi börjar i Göteborg. Mm. Nej, men jag tänker, det har sagts väldigt många kloka saker här om att det finns risk att uppfinna hjulet och också att det måste få ta tid. Det går långsamt och vi måste se det i ett heliskt perspektiv, helt samhälleligt perspektiv. Men man måste ju också tänka på att det behövs ju en mångfald mellan studieförbunden också. Och det kan också bli viktigt att studieförbunden i till exempel en större stad inte blir för likformade, och att man också kan odla sin idémässiga särart kanske lite tydligare också, så att det inte blir exakt likadan musikverksamhet även om man byter studieförbund, för då tenderar ju också deltagare och de som jobbar i studieförbunden att kunna gå mellan studieförbund. Utan det kanske ska spela roll vad man har för idémässigt arv, vilken typ av social rörelse man kommer ifrån, och att det kan också få en särskild inriktning på kulturen. Det tror jag är jätteviktigt. Jättebra. Och Tom? Ja, jag hoppar in här bara lite snabbt. Järvaveckan, politikerveckan sist, jag hade en av mina kollegor som jobbar ute i Järvaområdet väldigt mycket. Det kommer en ungdom springande till honom och frågar: nu har jag pratat med dig, men så pratade jag med ABF tidigare. Vad är skillnaden? Och min kollega säger, ja, men det är Burger King, McDonalds. Och först tyckte jag att det där lät hemskt. Sen gick jag hem och funderade på det och kom på att det är exakt så det är. Vi har exakt samma utbud och det där är ett problem. Vi behöver antingen slå ihop studieförbunden till ett stort och inse att vi gör samma sak. Vi är inte längre kvar i våra folkrörelses hjärtefrågor, vilket vi liksom har varit från början. Så där behöver man kanske ta ett ny grepp. Men det jag vill komma till i svaret som du har, så vill jag trycka på just den här bilden av att om den här kulturverksamheten som redan finns och är befintlig finns där ute, ska de anpassa sig efter civilsamhällets regler och system, eller ska civilsamhället titta på hur kan vi haka på det ni redan gör? Så där är för mig liksom själva brytpunkten. Jag vill kanske också vara tydlig med att förutom att det handlar om att det är, jag menar, att rättvisefrågan om att öka möjligheterna för fler, så handlar det också om att den här kompetensen och erfarenheten som vi pratar om här, det som människor bär på, det är ju människor som institutionerna behöver. Vi behöver att de arbetar tillsammans med oss. Vi behöver få in den kompetensen i ledningen, i maktpositioner. Så att det här handlar ju om att man måste ta möjligheten. Vi vet ju inte ens hur många möjligheter det finns, för vi har inte ens liksom arbetat oss igenom dem. Så möjligheterna är oändliga, och det är ju, finns något positivt i det. Men vi måste liksom aktivt börja jobba med att förstå hur tar vi den här möjligheten då. Möjligheterna är oändliga, men så är det icke med tiden. I alla fall inte i den här studion där vi är. För det här var all tid som vi hade idag. Tack så hemskt mycket till panelen för era kloka tankar, funderingar. Och tack också till er som har tittat och lyssnat. Jag påminner än en gång då om att rapporten Mångfald och förnyelse? Frågetecken finns att beställa eller ladda ner på Folkbildningsrådets hemsida. Igen, tack så mycket för idag. Tack. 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 Tack.